En mikrobit är en liten dator och du kan programmera vad du vill på den. På framsidan på mikrobiten finns två knappar som du själv bestämmer vad som ska hända när de trycks. Mellan knapparna har vi 25 ledlampor. Varje led styrs separat, vilket gör att det används som en skärm för att visa animationer och texter. Längst ner finns en metallremsa. Detta är en pins och man kan med hjälp av det koppla mer elektronik på mikrobiten. På baksidan av mikrobiten har vi en stor svart fyrkant på vänster sidan längst upp. Det är en processor. Programmen utförs där. Dessutom finns en inbyggd termometer. Längre ner finns en kompass som kan känna av magnetiska krafter och hitta var magnetiska norden ligger. Direkt under har vi en accelerometer som mäter accelerationen i tre riktningar. Längst upp till vänster finns zigzagade streck. Det är en antenn som hjälper mikrobit att kommunicera med varandra. I mitten längst upp har vi en micro-USB-port där man kan koppla mikrobiten till en dator för att föra över kod och ge ström. Till höger har vi en reset-knapp. Om man trycker på den börjar programmet från början. Längst till höger finns en batteriport där man kan koppla en batteripaket istället för en USB-kabel. Du kan programmera vad du vill. Ska en text visas när du trycker på A eller ett spel av Snake starta eller någonting helt annat. Möjligheterna är oändliga och det bästa sättet att upptäcka dem är genom att våga pröva.